Lotte Stockselius. Hey Nadia. Yes, we have a result. We have 10 songs who qualified for the final on Saturday. And we have 10 magic envelopes. And I would like to send them to you now, Nadia. Are you ready? Du, den där slängkyssen, den var nog till oss, tror jag faktiskt. Ja, det var. The time has come to reveal the names of the 10 countries that have qualified for the final. Le moment est arrivé. On va savoir les noms des 10 pays qui vont aller en finale. Att spänna öronen. 10 länder går vidare. De räknas upp i slumpvis vald ordning. Nu är det ganska svårt att andas här faktiskt. Den första som går vidare är... Kom igen nu. Finalist number one is... Som går vidare är Georgien med Shine. Ja, det är en vacker ballad. Hon sjunger fantastiskt bra. Det var ganska väntat. Ja, det var en av storfavoriterna. 9 kvar. Let's go for envelope number 2. Finalist number 2 is... Finalist nummer 2 ikväll är... Finalist nummer 2 är gulblått, men fel gulblått för oss, Ukraina. Där ser man, det var inte vad jag riktigt trodde faktiskt. Nej, det var lite otippat. Alosha med Sweet People har gått till final. Oj, det kan gå hur som helst. Ja, det där var märkligt. Let's open envelope number 3. Finalist number 3 is... Sitter Schweiz och hoppas med guldmynt. Sitter en tokig kille från Nederländerna. Och där uppe i hörnet såg vi Sverige. Sitter de. Spända. Det tredje bidraget som går vidare till lördagens final är Turkiet. Med We Could Be The Same och gruppen Manga. Absolut en stor förhandsfavorit, ursäkta. Ja... Let's go for envelope number 4. Vi rusar vidare. Den fjärde som har gått vidare är... För Ovi och Paula från Rumänien. Våra danska duo. Och Israel. Rösa. Det är så nervös nu. Israel har gått till final. Bidraget heter Milim och sången heter Harel Skatt. Ja, de jublar såklart och är jätteglada, men det här var också en favorit, Edvard. Det var en favorit även om han fick kämpa lite med tonerna ikväll alltså. Men han behöver det här självförtroendet på lördag. Let's go for envelope number 5. Ge oss gult och blått. Ja, hur känns det där hemma? Är det nervöst nu? 4 har gått vidare, 6 stycken kvar. Här kommer den femte finalisten som Europa har röstat fram. Kroatien ser vi här också, favoriter. Irland, det är så många favoriter. Ja, det är tufft. Eva Rivas. Var i Sverige? Vi vill se mer av Anna. Och Irland gick vidare. It's for you heter bidraget. Med Niamh Kavanagh, tidigare Eurovision-vinnaren.
Det här var roligt, det här är ju svenskskrivet. Grattis till Jonas och Lina och Mårten. Det här är en vacker ballad. Mycket vacker. Det var roligt. And now, let's go for envelope number 6. Hälften klar, 5 finalister väntar. Och den sjätte är... Ja, och vi kan inte påverka någonting just nu. Inget kan vi göra. Rumänien, hejar där. Vi har inte fått se Anna någonting här. Nej. Cyprus! Cypern har gått till final. Life Looks Better in Spring heter det bidraget med John Lillegreen and the Islanders. Jag undrar om de är lika chockade som vi är just nu. Ja. Hörrni, nu har 3 stycken låtar som faktiskt inte var lika förhandstippade gått vidare. Cypern, Irland och Ukraina har gått vidare och vi har många stora favoriter kvar. Nu är det läskigt. 4 stycken kvar och vi vill så gärna se Sverige i final på lördag. För att hon var värd det ikväll, så bra var hon. Hon var fantastisk, Anna. Kunde inte gjort någonting bättre, helt fantastisk. Azerbaijan! Ja, Azerbaijan med Safura, även den svensk skriven har gått till final. Titta så glada de är. Ja, en lättnad tror jag framför allt. Också. Jag tror att de är väldigt lättade för det här, så mycket pengar de har satsat. Now we have 7 ja, 7 länder har fått sina finalbiljetter. Och i listan som vi kommer att få se här då, som till vänster, så ser ni nu de 10 länder som fortfarande hoppas på att gå vidare. Det finns bara 3 platser kvar. Måtte en av dem gå till Sverige, eller hur Edvard? Vilka är det vi saknar här nu? Ja, alltså Danmark har inte blivit uppropad ännu. Sverige, Armenien. Kroatien förstås med Feminem. Så det är många som har tippats på höga platser i finalen som inte har ropats upp ännu. Nu kommer den 8:e finalisten. Håll i där hemma nu. Där har vi Anna. Hon ser lika lugn ut som vi är just nu. Nej, men det är så många bra låtar kvar. Rumänien, Oni och Paula Selling med Playing with Fire har gått till final. Är det en av dina favoriter? Ja, det är det. Det är absolut en av mina favoriter. Men just nu så sitter man ju och hoppas på att det skulle vara ett annat. Men jätteroligt för Rumänien. Väldigt roligt. Vi har 2 stycken kuvert kvar. Vi hoppas på att se en svensk flagga. Finalist number 9 is... Ordningen de räknas upp i är ju... slumpmässigt vald. Den är alltså lottad fram, men just nu så känns det som att det är norrmännen som vill jävlas med oss. Ja. Det är okej, bara det står Sverige där i, så. Det vore så roligt. Armenien med Apricot Stone och Eva Rivas har gått till final. Där sitter hennes pappa är glad och där står Eva. Så fin låt. Väldigt rolig sång. Ja. Nu i Sverige så finns det bara 1 kuvert kvar och vi har inte ropats upp ännu. Så nu tar vi ett djupt andetag. Är vi inte i kuvertet så går inte jorden under. Men vad gärna man vill gå vidare. Även Kroatien, Danmark undrar om inte de sitter i kuvertet. Stor favorit båda 2. Och den sista som går till final är... Nu är det svårt att andas. Ja, det är det. Och det är varmt här inne och det är säkert varmt hemma hos alla. Också av nervositet nu. Kom igen! Den 10:e som går till final är Danmark med In a Moment Like This. Med Shani och Nevergreen. Ja! Ja, Sverige. Det här är ju fruktansvärt får jag säga, men vi var inte en av finalisterna ikväll och det är överraskande tycker jag. Ja, det är det. Så bra som Anna var ikväll. Magiskt. Den här tävlingen är omöjlig att förutspå. Här får nu se de 10 nya finalisterna och än en gång i en slumpvis vald ordning. De här låtarna har Europa valt ikväll.
kärlek vill leva.